Eh, och det här webbinariet heter som sagt antirasism för aktivister. Jag heter Kristina Ullgren och jag är projektledare för ett antirasistiskt projekt på RFSL som heter Projekt Q. Eh, idag ska vi prata om rasism och antirasistiska metoder. En ständigt aktuell fråga och vi vänder oss till dig som är aktivist och verkar inom RFSL. Jag kommer också administrera att deltagare kommer in här under tidens gång. Sen 2018 så är RFSL en antirasistisk och feministisk organisation enligt våra stadgar. Men innan dess så har antirasistiska värderingar funnits med i vårt principprogram. Och diskussioner i under RFSLs kongresser har funnits sedan början på 2000-talet. Och såklart har aktivister jobbat med frågorna innan dess också inom RFSL. Antirasism är ju inte bara ett ställningstagande utan också ett konkret arbete. Ett arbete som kräver kunskap. Och därför har vi den här grundutbildningen. Och vi som håller det här webbinariet, det är jag, Kristina. Och min kollega Carlos Diaz som är utbildare och aktiv, har varit aktiv inom RFSL sedan mitten av 90-talet faktiskt. Från början i RFSL Göteborg och bland annat drivit antirasistiska frågor. Um, under det här webbinariet innan jag lämnar över till Carlos så vi håller på en timme till klockan sju. Så vi har inte jättemycket tid för frågor tyvärr. Men ställ frågor i chatten och särskilt om ni inte hänger med på någonting. Så kommer vi att samla upp dem i slutet. Och om ni har fler frågor som ni inte hinner få besvarade så kontakta oss efteråt så kommer vi att besvara dem. Då lämnar jag över till Carlos. Mm. Tack. Hej allihopa, då går vi in rakt på. Um. Upplägget är följande. Vi kommer att prata om vad är rasism? Lite bakgrund till rasism men också kring förståelse av rasism. Jag tänker att eh, vi måste prata om rasism i samhället men även rasism i vår community. Eh, och rasism inom RFSL. Och så sedan kommer vi att avsluta och det är den största delen kan man säga. Den här delen som handlar om metoder och strategier. Mm. Bra! Hoppas jag hörs bra. Hoppas jag inte hostar för mycket. Mm. Så vi får hjälpas åt. Och Kristina, jag vill också säga så här. Du Känn friheten att flika in saker som jag säger ifall, ifall jag blir otydligt. Eller det finns fler målande exempel. Som du tycker så ah, så. så känn dig fri att hoppa in i mitt tal. Så. Mm. Bra! Jag samma till dig. Ah, tack. Vad är rasism? Ni som har arbetat med att lyfta oss, ni som har testat som redan har provat att lyfta upp frågor om rasism och antirasism i olika grupper. Kanske har en erfarenhet som är ganska gemensam och det är att man fastnar i man fastnar i själva definitionen av vad rasism är och det är inte alls konstigt, det är på grund av att det finns många olika teorier, många olika definitioner, många olika strategier att angripa rasism. Så det är inte alls konstigt att man gör det. Mm. Trots att det finns stor bred mångfald när det gäller definitioner om man ser på rasism. Så finns det vissa generella saker som vi kan landa i. Mm. De flesta landar i att det handlar om maktstruktur. Mm. Det vill säga att det är ett system som har med makt att göra. Mm. Att det handlar inte om individuella företeelser eller individer och så. Det bygger på ojämlikhet. Mm. Att det finns en ojämlikhet när det gäller makt. Och grunden är ras. Eller idén om ras kan man säga. Mm. Idén om att människor går att sortera i olika typer. Och att de här typer är väsentliga. De här typerna... Det är inte bara olika kroppar och så utan även en form av väsen. Eh, vidare bygger också på att de här kropparna, de människor människor går att sortera och rangordna. Det vill säga inte bara skapa olika kategorier utan även skapa en ordning. Att någon kommer först och någon kommer sen, och någon kommer efter. Den och så vidare. att den här ordningen mynnar ut i privilegier och underordning. Mm. Eh, rasism är inte bara en idé om en ordning, det är inte bara en idé om olika typer av rasism. Också är det praktik. Och jag skulle säga framförallt rasism är en praktik. För det är där konsekvenserna av rasismen märks. Mm. Och eh, konsekvenserna är våld, mord, förföljelse, diskriminering, vardagsrasism. Historien är full av sådana exempel. Historiska händelser som har inträffat som eh, berättar hur det här går till. Mm. Pratar jag för fort? Nej, okay. Jag tycker inte att du pratar för fort. Men ni andra får skriva i chatten om ni tycker att det går för fort. Och välkomna de nya deltagarna som var i väntrummet. Mm. Nu tänkte jag Kristina, du kan berätta hur RFSL ser på rasism. Och vad vi själva har för definitioner i vår organisation. Ja precis. Du var inne på definitioner av rasism. Och vi inom RFSL har ju vår egna definition. Den här är från dokumentet Mål och inriktning för det antirasistiska arbetet som beslutades av kongressen 2018. Det här är alltså RFSLs antirasistiska policy kan man säga. Det är den som drar upp riktlinjer och definitioner för hur vi ska arbeta med antirasism. Och i den står det så här. Rasism är en struktur som genomsyrar alla samhällen och alla samhällsområden. Där vithet privilegieras och andra missgynnas. Hur rasism tar sig uttryck skiftar genom tid och rum. Men de bakomliggande mekanismerna är de samma. Rasismens konsekvenser är stora och inskränker människors liv och handlingsutrymme. Det här är en definition. Inom hela RFSL kommer vi säkerligen aldrig enas om endast en och samma definition. Men det här är en bra grund. Vi behöver enas om en... De, liksom, ha en, en, en definition för att komma vidare till handling. Och i den här definitionen så definieras ju vithet och att vi utifrån den här kan synliggöra och förändra vithetsnormer och vithetsprivilegier inom RFSL. Som är en väldigt viktig handling för om vi ska arbeta med antirasism. Då lämnar jag över till Carlos igen. Tack. Bakgrund till rasism. Det som är viktigt att belysa när det gäller bakgrunden till rasism. Det är framför allt det här med att som antirasist kunna vara rustad inför diskussion om rasism och antirasism. Ett vanligt argument som antirasister får möta i sina diskussioner är det här med att är det inte så att alla människor har, att det har någon form av allmänmänsklig... Eh, rasism är något som är, alla människor har, eller alla människor är. Eh, och att det skulle handla inte om rasism utan snarare allmän främlingsfientlighet. Och att det här är något som alltid har funnits i alla tider. Och då tänker jag att det är viktigt som antirasist att veta att nej, så är det inte. Rasism är faktiskt väldigt specifik och det brukar kallas, historiker brukar kalla det för ett modernt fenomen. Som har skapats. Så bakom om det. Det är framförallt tre viktiga historiska händelser som vi ska ta hänsyn till när vi försöker förstå ursprung av rasism. Och det är västvärlden vi pratar om och det är senmedeltid, kristendomen. Egentligen religion, men den dominerande religionen i Europa kommer att bli kristendomen. Det, det får med sig att judar demoniseras och muslimer fördrivs ur Europa. Framförallt i, i södra, södra, södra Spanien. E, en annan viktig händelse är, är kolonialismen som handlar om att invadera, exploatera och förslava människors alltså territorier. Man går in i en annan territorium och förslavar dess befolkning. Exploatera och invadera såklart appropriera sig och så. Eh, även om de här två händelserna, både kristendomens etablering i Europa och kolonialismen, är eh, historiskt sett, det har skett för många, många år sedan. Dess verkan, alltså konsekvenserna av de här två fenomenen lever vidare än idag. Och eh, den tredje kan man säga historisk, viktiga historiska processen som vi vill belysa är rassegregationen. Och det handlar helt enkelt framväxten av nationalstaten och vem är folket och vem är folket som tillhör ett land och i vilken grad det är folket tillhör landet. Mm. Exempel på detta skulle kunna vara till exempel så här, segregationslagarna i USA eller apartheidregimen i Sydafrika. Sedan när vi pratar om rasism så också är viktigt att det finns olika ingångar i att försöka förstå och analysera rasism. Eh, och de mest etablerade kan man säga, jag kommer att benämna några av dem. Den biologiska rasismen, det är den som är helt ute. Kan man säga. Det betyder inte att den inte finns. Men eh, framförallt, det var väldigt modernt på 1700-talet att försöka klassificera, kategorisera människor i olika raser. Mm. Och framförallt man gick på liksom, ansiktsformen och hudfärg och så, kroppen och så. Men det handlar inte bara om kropp och biologi utan man kopplade kroppar till olika beteenden och till olika personligheter till olika väsen. Så det, det, det stannar inte bara vid kroppen. Mm. Den moderna rasismen, det man kallar för det, är det som istället för att fokusera på kroppen, den fokuserar på kulturen. Den argumenterar inte utifrån en idé om att kroppar är olika. Den argumenterar utifrån idén att kulturer är olika. Och det är det som också kallas för kulturrasismen. Men också kulturrasismen, liksom den biologiska rasismen, bygger på en idé om att kulturen är något som är statiskt. Och inte kan förändras. Man föds inom en kultur, man bär med sig i kulturen. Och man kan inte gå ur sin kultur. Mm. Det är något som är väldigt, väldigt statiskt. Så det är den neorasistiska, moderna rasismen. Institutionella rasismen, där pratar man snarare om samhällsstrukturer. Som Till exempel vad ser vi när vi analyserar bostadsmarknaden eller arbetsmarknaden? Eller hälsa eller skolprestationer. Vilka grupper blir mest utsatta? Vilka grupper blir det svårare att få en förstahandskontrakt på en lägenhet? Alltså, det, det handlar inte om en rasism som utövas av en individ och som riktas mot en annan individ. Utan det är snarare samhällsinstitutioners agerande som leder till den här resultaten. Den postkoloniala rasismen handlar snarare om <coughs> Om att efter kolonialtiden, verkningarna av kolonialismen, de fortsätter att finnas kvar. Här pratas om vithet, om politisk, ekonomisk och kulturell dominans, om väst och öst. Och den typer av, kan man säga, eh, samtal. Och den sista eh, formen av rasism som jag vill belysa, som jag tycker är viktigt, det är det vardagsrasismen. Det som ibland kallas för vardagsrasism. Och eh, vi inom RFSL är vana att prata bemötandefrågor. Jag tänker att rasism här på den här nivån handlar just väldigt mycket om bemötande. Så många av de verktyg som vi idag använder inom hbtqi i community för att lyfta upp frågor om bemötande skulle kunna användas för att lyfta upp frågor om rasism. Mm. Jag kommer att prata om det. Eh, mer om det sen. Mm. Historiskt sett så finns det grupper som har drabbats särskilt av rasism. Och det betyder inte att andra grupper inte drabbats. Det betyder att de här grupperna som jag kommer att nämna nu. Är gruppen som har så här, väl dokumenterade så här, specifika historiska händelser som har inträffat. Som har drabbat de här grupperna. Afrofobi. Ett önskemål. Ja? Att prata lite långsammare. Okej, okay, tack. Jag visste att jag skulle sätta igång. Farten. Men Det är bra att ni säger till. Ja, tack. Afrofobi. afrofobi, alltså rasism mot personer som har någon form av afrikansk bakgrund. För att vara med lokala i Sverige, till exempel afrosvenskarna är en grupp som drabbas av afrofobi. Eh, antisemitism, alltså rasism mot judar. Eh, Antisiganism, rasism som drabbar romer. Islamofobi, rasism som drabbar muslimer. Eh, men även har inslag av någon form av arabfobi. Och rasism mot samer. Mm. Så de här grupperna är de grupper som har historiskt sett drabbats väldigt hårt av rasism. Mm. Och vi tänker att ja, men det här, den här informationen, eller den här kunskapen, av alla människor, det här kan alla människor. Men när vi tittar faktiskt på, på liksom så här, hur i Sverige ser man på de här grupperna. Om hur, bidrar man uppfattar ras, hur det, samhället uppfattar rasismen mot de här grupperna. Finns det fortfarande personer i Sverige som en stor del som menar på att så här, i Sverige så drabbas inte de här grupperna lika hårt. Eh, oavsett vad vi tycker eller vad vi upplever om rasism och så. Så rasismen vinner ut mycket konkreta resultat. Och det här är data som kommer från Statistiska Centralbil. och Jag valde bara att lyfta upp, jag hade kunnat lyfta upp boendesegregation eller hälsa, massa saker. Men här valde jag att lista upp ett parameter som handlar om, som handlar om inkomst. Och tittar man på de, de grupper som hamnar under låg inkomststandard. Det vill säga att de här personerna har, de här grupperna, har 60 av medianinkomsten i landet. Så, så, blir, så blir skillnaden för eh, utrikesfödda och sverigefödda personer. Att det finns en markant skillnad. Det kan man se. Det liksom? Att det är en väldigt, väldigt, stor skillnad. Mm. Jag vill också säga att den här statistiken, den räknar inte Etnicitet det räknar inte rasifiering. Utan vad den räknar är på människor är födda någonstans. Så jag kan tänka mig även, det finns flera grupper i den här, i den här 11 som också är rasifierade. Men som är födda i Sverige. Rasism i hbtq i samhället. Rasifierade hbtqi-personer bryter mot flera normsystem. Och jag tycker att det är en viktig kunskap. Eh, vi befinner oss i ett samhälle som gärna kategoriserar olika samhällsgrupper i just grupper. Då. Och eh, rasifierade hbtqi-personer blir lite kom för komplexa. Och därför ibland så finns det en känsla, eller ibland kan det uppfattas som att en person som är rassifierad i sin tur kan inte vara hbtqi-person. Mm. Och det här är ett bemötande, det här är någonting som HBTQI, rasifierade hbtqi-personer möter. Mm. Ehm. <clears throat> Sedan när det gäller utsatthet för hbtqi-fobi och så kan stärkas av att italienare är ett lager av rasism. Ehm. Inom hbtqi-sammanhang så brukar vi ibland prata om minoritetsstress. Alltså den ohälsa som orsakas av att bara minoriteter blir utsatta utsatt för diskriminering eller, eller förmodat diskriminering. Och så tänker jag också det är ett resonemang. Kanske försöka föreställa sig och försöka analysera i vidare bemärkelse. Det vill säga, vad gör rasism med den minoritet som hbtqi-personer möter? Inom hbtqi-samhället är öppenhet norm. Det vill säga vi förväntas att människor ska vara öppna och det är någonting som vi uppfattar som, inom rörelsen menar jag i generell bemärkelse, vi uppfattas som någonting som är eftersträvansvärt. Och jag menar inte på att öppenhet är dåligt. Det jag menar är att historiskt sett har öppenhet varit ett viktigt verktyg för hbtqi-rörelsen. Dels för att få synliggörande men också för erkännande. Ett problem är att när vi ger upp öppenhet till norm. Vad händer då med de personer som inte kan vara öppna, som inte kan komma ut? För jag tänker en del vill inte komma ut, en del kan inte komma ut. För att en del skulle riskera eller ta stora risker med att komma ut. Mm. Om vi har normen att vi ska vara öppna. Då blir den personen som inte kan komma ut stigmatiserad för att den inte är inte öppen. Mm. Och där hamnar jag i andra stereotyper som finns om rasifierade hbtqi-personer i samhället. Alltså den här bilden av att vara offer för sin familj eller sin kultur. Och så. Eller den andra bilden. Att ha frigjort sig från sin familj och från sin kultur och vara öppen. Och det är den här hjältebilden. Och det jag vänder mig mot är att det finns två stereotyper, alltså två alternativ. Och jag kan tänka båda är det roller som är svåra att bära för en person. Dels att vara ett offer, vem vill vara ett offer? Det är otroligt stigmatiserande, eller hur? Och så sedan det här med att vara en hjälte. den är en idé om svart kvinna och trans, den kombinationen. Om man tänker så, det här är en hjälte. Jag kan tänka mig det är väldigt, väldigt svårt att leva upp till de förväntningar för den personen. Så förväntningar på mig att vara en hjälte, det kan inte vara lätt. Mm. När det gäller rasism eh, mot hbtqi... Eh, eh, rasifierade hbtqi-personer i hbtqi-samhället. Så finns också exotiserande bilder som är svåra att hantera. Så ibland brukar det kallas för så, positiva fördomar. Som är laddade med saker som så, att personen har rytmen i blodet. Eller personen är bra på det här. Eller personen är... Ja, ni vet Positiva saker. Det är inte fel att ha positiva förväntningar på sig. Det är som är fel det är att de ska vara kopplade till en typ. Och sexualiserade vardagsrasism såklart. Alltså, kommentaren om människors kroppar och hur begärliga de är utifrån en idé om intensitet eller ras. också. Som är ett problem. De här sakerna som jag berättar nu. De finns eh, dokumenterade i lite olika studier. Ni vill, vill ni veta mer om det här så finns det den här på den Q-Studion som är väldigt bra på att lyfta upp just den här typen av kulturella frågor. Sedan har vi <coughs> rasism inom sociala medier och då menar jag alltså framförallt eh, av hemsidor men också appar. Idag våra relationer, vi möts väldigt mycket genom appar och så. Och där finns hela mekanismen som går ut på att dels kategorisera sig, kategorisera andra men också sortera. Sortera in eller sortera bort. Och det här är någonting som märks. Och rasifierade hbtqi-personer som använder de här appar märker att ibland står det så här, Inga asiater. Man offrar en hel världsställ på grund av rasidéer. På grund av rasism. Mm. Jag kan tänka mig som ett hbtqi-person, när man går in och tittar på en sådan presentation kan det inte upplevas särskilt trevligt. Dels att läsa det här men också att komma till insikt att Oha, men det här ska vara min community, det jag ska känna mig det. Alla får vara vilka de vill. Och så kommer man till insikt. Nej, alla får inte vara som de är. Mm. Nu tänker jag överlämna till Kristina. Tack så mycket Carlos. Eh, nu har vi pratat om hur rasismen tar sig uttryck inom hbtqi-communityt. Ett första steg att arbeta aktivt med antirasism. Det är att göra oss medvetna om hur rasismen tar sig uttryck hos oss. I vår organisation. Och det har vi påbörjat ett arbete för att göra. Om vi tittar på nästa slide. Om du vill byta till nästa slide eh, Carlos. Ja. Får se här. Där! Då har vi ett utdrag igen ur vår antirasistiska policy, Mål och riktning för RFSL antirasistiska arbete. Eh, där det står definierat olika åtaganden. Att RFSL ska aktivt ta ställning mot rasism. Aktivt undersöka på vilket sätt rasism drabbar hbtq-personer. Det här var innan vi la till i ett Och nästa punkt, att undersöka på vilket sätt rasism drabbar hbtq-personer inom organisationen. Och sista punkten att undersöka hur vi aktivt kan förebygga och motverka rasism i alla dess former och uttryck. Och för att efterleva det här eh, så gjorde vi under det förra projektåret med det antirasistiska projektet en enkät Ursäkta med syfte att undersöka vilka erfarenheter av rasism inom RFSL som finns bland personer som själva utsätts för rasism i vardagen. Och kartlägga vilken uppfattning som råder generellt om rasism som antirasistisk organisation. Har den bilden, hur, hur ser den bilden ut? Upplever man RFSL som en antirasistisk organisation? Och jag tänker visa bara några exempel från den här enkäten. För exemplifiera vilket resultat vi fick fram och är ni intresserade av mer så kan jag skicka er hela presentationen av den också sen. Första exemplet jag vill visa er är frågan om det händer eller har hänt att jag inte har känt mig inkluderad eller välkomnad i RFSL på grund av rasistiska strukturer. Totalt ska jag säga var det 134 fyra svaranden på den här enkäten. Eh, blandat med personer eh, som upplever rasism i vardagen eller personer som inte upplever rasism i vardagen. Eh, på den här frågan så svarade bara de som upplever rasism i vardagen. Och av dem så svarar totalt 40% jakande eh, att man någon gång har känt sig exkluderad på grund av rasism inom RFSL. Och I frågor om diskriminering, kränkningar, i frågor om rasism så är det ju inte viktigt hur många som utsätts för rasism. Eller om det är majoriteten. majoritet. Utan att det överhuvudtaget sker är ju såklart ett problem i sig. Men här kan vi alltså se att, att hälften av de svarande har upplevt rasism någon gång inom RFSL. Ja, nästa slide så har vi även fritextsvar, kommentarer till den här frågan. Jag tänker att det är kommentarerna som ger oss mer kunskap, mer berättelser. Första citatet, bara det att det oftast är en majoritet vita personer skapar en otrygghet då en inte vet hur aktivt antirasistiskt de jobbar. Eller om de kommer utsätta mig eller andra för medveten eller omedveten rasism. Andra exempel på citat som jag fått in är när något rasistiskt sker under till exempel möten. Får det inte samma självklara motstånd eller tillsägelse som till exempel en felkörning. De antirasistiska frågorna ses alltid som något vid sidan av och som något som görs i mån av tid. Ett annat citat, exempel av okunskap och dumma frågor. Att det är någonting som man upplever. Och det sista citatet här. “Personer har sagt rasistiska och sexistiska saker till mig vid flera tillfällen.” Alltså inom RFSLs aktiviteter. Så i den här enkäten frågade vi om exempel om man har haft erfarenhet av att både bli direkt utsatt för rasism och indirekt utsatt för rasism. Och, och vi fick exempel på båda två. Om vi tar nästa exempel på fråga som jag vill lyfta fram här i den här presentationen. Det är eh, en fråga när vi ställer den här frågan. När frågan om att RFSL ska jobba antirasistisk lyfts upplever jag att du får gehör och tas på allvar. Och här har vi delat upp svaren. I den blå stapeln så finns svaren hos den grupp som har svarat att de aldrig annars utsätts för rasism i vardagen. Och I den röda stapeln så finns den en grupp svarande som svarar att de någon gång har utsatts för rasism i sin vardag. Vi vet inte såklart eh, exakt om de här grupperna men vi kan anta att i den blå stapeln så återfinns fler personer som följer vithetsnormer oftare, som rasifieras som vita. Eh, och i den röda stapeln eh, personer som rasifieras som icke-vita som, som inte följer vithetsnormer och som möter rasism i sin vardag. Och här ser vi då en skillnad. Personer som inte utsätts för rasism i sin vardag har en positivare bild av eh, hur RFSL eh, angriper antirasistiska frågor. Eh, antagligen är det så att när man tillhör en privilegierad grupp så märker man inte eller så vill man inte märka de strukturella problemen som finns inom organisationen. Och det här ser vi i andra undersökningar också att när man till exempel följer hetero då märker man inte de normerna eller vill inte märka de normerna. Exempel på kommentarer till den här frågan Eh, första kommentaren, när en lyfts så tas det på allvar och en får gehör. Men i praktiken blir det ofta bortglömt och bortprioriterat. Alltså när man vill lyfta antirasistiska frågor där man befinner sig inom RFSL. Och den an eh, en andra kommentar. Det finns en ambition, men fortfarande upplever jag inte att det är en prioriterad fråga för alla. I teorin är många med, men när det ska genomföras i praktiken eller prioriteras ekonomiskt då kan det stöta på motstånd. Jag upplever att antirasism inte tas som en vägande merit. En annan kommentar, att man får gehör för antirasistiska frågor men nästan enbart från andra POC, alltså people of color, andra rasifierade. Och den sista kommentaren för den här sliden. På den lokala nivån är en ny generation som är aktiva och jag upplever dem som mycket mer medvetna i de här frågorna. Och just det här med att den här kommentaren visar att det ser, att det ser positivt ut på lokal nivå. Vi fick in olika svar där, både att det kunde se positivt ut men genomgående ändå att det finns ett stort behov till förändring och förbättring både på lokal och nationell nivå. Givetvis. Och den sista frågan som jag vill exemplifiera här från enkäten. Eh, jag upplever att det finns en bredd bland de personer som representerar RFSL. Alltså förtroendevalda och anställda både på förbunds och avdelningsnivå. När det kommer till hudfärg, hårfärg, religion, härkomst, asyl, medborgarstatus eller etnicitet. Och här är skillnaden som störst mellan gruppen som aldrig utsätts för rasism i sin vardag och mellan gruppen som utsätts för rasism i sin vardag. Här har gruppen, de som inte utsätts för rasism i sin vardag, en mycket mer positivare bild av representationen inom RFSL än den grupp som utsätts för rasism i sin vardag. Och det visar igen på att man då inte ser eller vill se problem med representationen. Och sista exemplet på kommentarer till den här frågan. Det saknas många erfarenheter inom RFSL. Nationellt, ja en förbättring men det är svårare lokalt i mindre avdelningar. Bland anställda finns det en bredd men inte bland chefer. Det finns en grupp personer inom RFSL som vill mycket men på lokal nivå är det antirasistiska engagemanget ojämnt. Ofta med motivering att den knappt hinner engagera sig i föreningen och huvudfrågor för att kunna hantera antirasistiskt arbete. Och jag tror att avdelningar behöver mer stöd. Så de här kommentarerna visar ju att det finns behov i alla, eh, i alla områden inom RFSL. Eh, det är Ingen som kan slå sig för bröstet att vi är bättre än andra helt enkelt. Utan att vi alla måste jobba med de här frågorna aktivt. Eh, återigen ett, eh, eh, tillbaka till vad vår antirasistiska policy säger. ur vår inriktning för antirasistiska arbetet. Om avdelningarnas uppdrag. Eh, I det här arbetet så är ju avdelningarna otroligt viktiga. Vi ska trycka fram det som står där om avdelningarnas uppdrag. Om du trycker på nästa där, Carlos. Tack. Jo, inom avdelningarna så eh, har man uppdrag att arbeta mot rasism och att synliggöra normsamverkan. Att alla medlemmar ska känna sig välkomna. Att aktivt ta ställning mot rasism och aktivt motverka rasism. Eh, och avdelningarnas viktiga verksamheter. Näst, om du trycker på en till där, Carlos. Ska det ja. Eh, att man arbetar med trygga mötesplatser, når ut till fler medlemmar, att man ökar kunskapen om rasism. Att man arbetar för en bred representation och att man samarbetar med lokala aktörer. Och i det här arbetet så vet vi att man gör väldigt mycket och gör ett viktigt jobb och ni ska få det stöd ni behöver av förbundet. I den här policyn så fastställs det ju också vad förbundskansliet har för uppdrag och ansvarsområden också. Och det är att ge stöd i det här arbetet bland annat. Vi vill jättegärna också uppmana er att dela med er av vad era verksamheter gör så att vi kan hjälpa till att tipsa fler om era verksamheter och arbetssätt. Om ni behöver stöd i att utföra detta så hör av er till oss. Eh, och vi kommer uppdatera även avdelningssidan med metoder, tips och checklister. Och vi planerar även att uppdatera avdelningshandboken efter det här arbetet med internutbildningen med antirasism. Så att även finns uppdaterat där eh, kring olika stöd och tipsmaterial eh, helt enkelt. Mm. Lämnar över precis. Tack och jag uppmuntrar dig som sagt att i det här avsnittet som handlar om metoder och strategier att gärna skicka in med fler exempel och så. Mm. Eh, när det gäller metoder och strategier. Eh, vi kan säga så här, vi, vet, vi är medvetna om olika avdelningar har olika förutsättningar. Både när det gäller engagemang men också när det gäller medlemmar, intressen, när det gäller ekonomiska resurser. Och så vidare. De exempel, de saker, de perspektiv som vi kommer att lyfta upp. Det är ingenting som är skrivet i sten. Och det är ingenting som kommer att passa alla. Så det bygger väldigt mycket på att ni själva anpassar det till er, er verklighet helt enkelt. Mm. Vi vet också att det genomförs en del saker. Bland annat. Jag, googlade på det här materialet, hittade jag det här materialet på nätet som heter eh, Antirasistisk hivprevention. Och när jag läste, på den, läste den så visade det sig att RFSL Göteborg har medverkat i det här materialet. kändes lite roligt. Eh, det är ett väldigt bra exempel på samarbete, samverkan. Mm. Eh, Experterna Experternas datingbok, När jag läste den så kom jag till, till sidan 210 och så här Rasism i dejting. Två hela sidor som handlar om rasism i dejting. Det känns jättejättebra. Jag vill se fler sådana här exempel. Och självklart, då, jag kan tänka mig att jag har missat massa bra saker som ni har gjort. Så är det så att ni har erfarenhet, ni känner till material som vi har missat. Skicka gärna till oss. För vi vill gärna använda flera sådana här exempel när vi pratar om rasism. Bra. Nu går vi vidare till eh, den här delen. Då. <laughs> eh, när det gäller eh, metoder och strategier. Det finns en dimension som jag tycker är viktig att uppmärksamma och det är bemötande. Mm. Och jag har eh, delat i två delar. Bemötande som främjar inkludering. Det vill säga hur vi kan arbeta systematiskt. Och bemötande som hanterar rasism. Det vill säga när rasism uppstår, hur kan vi hantera det? <laughs> Det händer någonting med en presentation, Jag vet inte varför det gör så. Det är inte jag som klickar. Så. Nu, jag får använda platt där. Inkluderande språkbruk. Det är viktigt att tänka, precis som när vi pratar hbtqi-frågor med andra. Så lyfter vi upp så inkluderande språkbruk som ett viktigt verktyg. En viktig dimension att tänka på när vi ska arbeta främjande. Så även när det gäller antirasism. Inkluderande språkbruk är en väldigt viktig verktyg. Mm. Och det handlar om vilka ord används för att prata antirasism. Och för att ha koll på de här orden, Ni kanske är vid vi läser artiklar, att vi läser böcker, att vi tittar på dokumentärer och filmer som diskuterar antirasism och antirasism. Så. Um. Och tillkansa oss den här språket. Det är också viktigt att vara alert. För att ibland i själva språkbruket så dyker upp saker som signalerar att vi håller på att reproducera rasism. Eller reproducera rasistiska bilder i det vi säger. Till exempel, entrifieringsprocessen. Så fort vi har någon som pratar mycket om de andra. De, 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 de i resonemangen väldigt mycket. Då ska vi vara alerta. Och säga, Oj, vad betyder det här? Hur kan man prata på det sättet? Hur kan vi prata på det sättet? Samma sak när det gäller andrafering, får man använda annan? Ni vet, när, man, när någon benämner hbtqi-personer med en annan sexuell läggning. Hmm. Vilken sexuell läggning har den personen? Samma sätt när det gäller etnicitet. Jag är väldigt van att höra det. Att folk, ibland i allmän mening, säger personer med en annan etnicitet. Så det är sätt att skapa annorlundahet och annanhet. Så vi ska vara helt enkelt säga alerta i språkbruket när sådant tycker upp. Men också när det är med såklart grova rasistiska saker. Då behöver vi inte förfinad kunskap om språkbruk. Så upp med exotifiering. Det här som jag pratade om tidigare. De är positiva fördomar som kan låta härligt sägas om men som drabbar människor. Och som har en rasistisk bakgrund. Synliggöra maktordning att Det är viktigt att vi vänjer oss att tänka i termer om makt. Och jag tänker så en fördel som hbtqi-rörelsen har. Är en för, lite försprång som vi har gentemot andra organisationer. Det är att vi tränar tränade på att prata, tänka i termer om normkritik och att analysera makt. Men det är viktigt att vi tränar oss på att upptäcka sådana maktdimensioner som är kopplade till ras och rasism. Det är också viktigt att granska relationerna över underordning. Där i vår egen organisation. Men också tänker oss själva. Vem är jag i förhållande till den här makten? Vem är jag i förhållande till det här, granska den egna vitheten. I vilka situationer jag själv passerar som vit och i vilka situationer jag inte gör det. Och vilka privilegier ger mig. Mm. Granska dina förväntningar på representation. Ibland kan det finnas. Jag tänker det är bra att arbeta aktivt för en bredare representation. Men. Ibland låter det som att vi behöver någon som är annorlunda som kommer in som automatiskt blir expert på det här annorlunda. Och det är det som rasifierade hbtqi-personer kan ibland behandlas i hbtqi community Man förväntas, att en förväntas att vara expert på antirasism. Bara för att en har erfarenhet av rasifieras och exponeras för rasism. Självklart, vi kan aldrig se en persons erfarenhet och så men en hbtqi-person blir inte hbtqi-expert av sin hbtqi-identitet. Se upp med att få stor fokus på etnicitet och det här har att göra med när det uppstår en konflikt i en organisation, eller förening. Och bland de personerna som är inblandade i den här konflikten finns en, finns en person som är rasifierad. Så finns ibland en tendens att försöka förstå det här, och förklara det här med själva rasifieringen. Alltså man lägger jättemycket fokus på etnicitet. Och tänker på såhär, oh, ja men det här missförstånd eller det här konflikten kanske handlar om kulturskillnader eller att den här personen inte riktigt förstår hur det systemet ser ut. Så det kan vara så att den här konflikten handlar om kultur. Så. Men det kan också vara så att den här konflikten bara relaterar till kultur. Eller det kan också vara så att det är en konflikt som inte alls har med kultur att göra. Som min poäng med att nämna det här det är att det går inte per automatik att en konflikt, sådan konflikt per automatik kommer att handla om kultur. Eller etnicitet. Och Som sagt, det är viktigt att vi utbildar oss och att vi informerar andra. Och att vi är generösa med att erbjuda andra utbildning. Såklart. Sedan, vad händer när rasism uppstår? Jag ska lägga till ja. en sak där. På främja inkludering kring, kring utbildning och informering. En eh, sak som jag reflekterat över det är också nu eh, när antirasistiska frågor allt mer lyfts i samband med Black Lives Matter-protesterna som vi också ska prata mer om sen. Att det är viktigt att informera sig om sina privilegier om man har några. Om man har vithetsprivilegier till exempel. Och ibland kan man ju ha vithetsprivilegier i vissa sammanhang men inte i andra. Att informera sig och utbilda sig om dem det är ju också i sig ett privilegium att få utbilda sig om, om antirasism och inte liksom, eh, erfara rasism i, i första hand. Eh, så att, att tänka på det. det är många, I många flöden på sociala medier ser jag nu, checka dina vita privilegier. Eh, den uppmaningen vill vi också eh, ta med här. Att det, är, det är en del av det här arbetet. Mm. Bra tydliggörande, tack. När rasism uppstår, det som är viktigt att du som är föreningsaktiv, att du har en strategi. För vad du vill angripa eller vad du vill fokusera på. På nera det uppstår en händelse och en person säger någonting som du, du vet att ja, men det här är rasistiskt, det här är helt ulätt, det får inte inträffa. Väljer du att fokusera på individ, väljer du att fokusera på beteende eller väljer du att fokusera på de strukturer som skapar det här? Jag har inte svaret på vad du ska fokusera på men jag tänker att det är viktigt att du Vänjer dig att reflektera kring det här. Eh, vad vill jag förändra? Vad kan jag förändra? Utifrån den, den idén. Eh, eh, utifrån de frågorna. Agerar du. Väljer du en strategi. Agera konsekvent när det uppstår rasism precis som när det uppstår sexism. när det uppstår homofobi eller transfobi så så gör motsatsen till den här exemplet som Kristina läste upp. Den här personen som sa att, alltså, när folk säger något rasistiskt folk reagerar inte. Se upp med främlingsfientlighet-argument. Alltså det här argumentet om att rasism skulle handla sig allmänt rädsla för det främmande. Det är inte sant. Relativisera inte rasism. Ibland, diskussioner om rasism, kan lyfta upp en känsla av obehag. Och vilja fly från det obehaget och då blir det någon form av relativisering. Det vill säga, ja ah, men någon annanstans är det mycket värre. Mm. Så. Se upp med internaliserad rasism. Även rasifierade hbtqi-personer kan säga något rasistiskt eller bete sig rasistiskt. Mm. Skratta inte rasistiska skämt eller jargong. Våga mm. förstöra stämningen. Och har ni, har ni lyssnat till Q-studion så vet ni vad jag pratar om. Jag Ibland finns det situationer där vi kan inte vara med och skratta. Ibland måste vi våga förstöra stämningen. För det är precis det som behövs för att en förändring ska ske. Sedan eh, en till dimension som vill jag eh, lyfta upp när det gäller metoder och strategier. Det här med inkludering. När jag tänker inkludering tänker jag snabbt på systematiskt arbete som ska genomsyra alla så här, interna processer inom våra organisationer. Kommunikation. hur ska vår kommunikation vara? Hur tänker vi inkludera det? Inkludera hbtqi-rasifierade eh, personer i vår kommunikation? Vilka som får synas på bild. Men också tilltalet när vi pratar. Vilka tilltalar vi? Representation. Representation, här är det viktigt att vi tänker kring Vilka får företräda RFSL? För vilka får företräda min organisation? På kongressen, på förbundets arrangemang. Du ser själva processen som gör att vi väljer personer att skicka att representera vår avdelning? Granska interna processer och förbundets aktiviteter. Förbundets aktiviteter, just det, själva deltagande Och våra interna processer. Det kan vara rekryteringsprocess men det kan också vara val av styrelse, val av, eh, av personer som har andra typer av förtroende. Eh, Så. Det som händer är när vi har ett nätverk som är väldigt homogen, som består av personer som ser ut som en själv. Det är att eh, när vi inte granskar eller har ett kritiskt blick riktad mot det nätverket. Det är att vi har en tendens att reproducera det nätverket in i vår organisation. Och det handlar alltså att så fort det dyker upp en min tjänst. Oh, men jag känner din kompis och han är jättebra. Han är... Jo, han ser ut exakt som jag. Det är okej. Okay, men han är faktiskt jätteduktig. Ja, det vet. Att vi reproducerar normen. Så. så det är viktigt att tänka på det. Hur behöver jag komplettera mitt yrkesnätverk? Eller mitt aktivistnätverk? Vad saknas idag? Och med samma valberedning kring att det är en antirasistisk organisation och att vi främjar inkludering. Och att de har en viktig roll där och erbjuder utbildning till valberedningen. Så fort det är Pride-aktiviteter, panelsamtal, bemanna bokbord, bemanna tält eller eh, eh, påverka, eh, försök påverka sammansättningen. Till exempel, när jag, när jag blir kontaktad av en organisation som har med ett panelsamtal som vill gärna att jag deltar i det samtalet. Eh, jag har som rutin alltid fråga hur de har tänkt kring, kring sammansättning. Och bredden. Mångfalden i den. Och det brukar bli intressant kommentar. Åtminstone mm. eh, kan jag tvinga dem att tänka på den här dimensionen men det kan ofta hända att de själva har tänkt på det. Så. Och då är min fråga helt överflödig. Sedan tycker jag så här, när du själv anordnar någonting. Se till att ha ett brev i det panel, i deltagarna. Ehm, när du eh, anordnar aktiviteter eller kommer aktivister till dig och säger vi vill anordna det. Och ställ frågor kring klass gärna. För att precis som kön och sexualitet hänger ihop. När det kommer till rasism, etnicitet och klass också hänger ihop. Och eh, ibland är det en eh, väldigt, väldigt viktig fråga för att rasifiera hbtq-personer det här med ekonomi. Och det går att... Aktivitet går att genomföra. Och det går att ta sig till lokalen till exempel. Det kan vara en så enkel sak som att någon saknar ett busskort eller så. Aktiviteter. Mm. Och det här är min sista punkt och här har jag fantiserat kan man säga. <laughs> Massa, så här, vad man skulle kunna ha för aktiviteter eh, som främjar inkludering. Så. Eh, och en del kanske kommer att passa och beskriva saker som ni redan gör, som ni redan tillämpar. Och andra kanske nya saker, inte vet jag. Eh, Okej, okay. kaféverksamhet. Eh, om ni driver kaféverksamhet. En del bedriver kaféverksamhet med tema, man har sett tema kaffekvällen eh, Och då går det att ha kanske något antirasism som tema. Eller något ämne som är kopplat till antirasism som kaféverksamhet. Var försiktiga med eh, exotisering. Jag var med på en HBTQ, i sammanhang här i stan, på Södermalm. Här i stan, här i Stockholm. Centrala Stockholm, Södermalm. Välbärgat område. Och de hade valt aktiviteten förort. Det var inte bra. Så tänk på liksom så här, dimensionen, maktdimensionen, aspekten. En del brukar använda quiz, göra quiz. Och då kanske det går att använda någon fråga som är kopplad till antirasism. Någon historisk händelse eller någon person, en viktig person inom antirasism. Eller eh, göra bokcirkel, planera bokcirkel. Eller varför inte pool, cirkel. Jag vet att en del använder Q-studion som som diskussionsunderlag, det är jättebra. Filmvisning med diskussion, också viktigt. Alltid varje gång du har en diskussion som är efterföljer en filmvisning så är det viktigt att du tar på den här antirasistiska approach och verkligen modererar med en pedagogik som främjar inkludering. Att du använder rundor, att du aktivt fördelar ordet. Att du kan uppmuntra personer som är tysta att prata och mer aktiv. Men också att uppmuntra personer som är väldigt aktiva att ta väldigt mycket plats. Att dämpa sig lite. Och det kan du göra praktiskt genom att säga, okej nu, nu har vi hört flera röster från den här sidan av rummet. Jag skulle vilja höra några röster från den här sidan av rummet. Alltså att du går in och verkligen säger, aktiv. Eh, Och med Uppmärksamma viktiga internationella datum. Det finns en organisation. Som heter kulturell centrum som ger ut den mångkulturella Almanacka. Och det finns i almanackan alltså alla viktiga datum som har att göra med ja, hur världen ser ut utanför Sverige. Helt enkelt. Mm. Men bland annat viktiga antirasistiska datum. Samarbeten, projekt med andra antirasistiska organisationer. Och då tänker jag, det här exempel med antirasistisk prevention är ett väldigt exempel på samarbete. Men man skulle kunna samarbeta med antirasistiska organisationer också. Stadion är bara vid antirasistiska evenemang. Kristina, eh, du hade något inlägg idag som var kopplat till det här. Kan du berätta mer om det? Ja, du har ju tagit eh, exempel där också från eh, ja, men olika samarbeten. Men nationellt så har vi ju nyligen eh, gjort ett stödjande av Black Lives Matter-rörelsen, eh, som globalt uppmärksammar våld, eh, mord mot svarta och polisbrutalitet, inte bara i USA utan också globalt och i Sverige. Och där har ju RFSL gått ut och stöttat en digital process, eh, protest som var tidigare, och även krävt eh, utredning av polisens agerande vid en fysisk protest som var för några dagar sedan. Och det är ju också viktiga, eh, viktiga ställningstaganden att göra som en antirasistisk organisation. Att ha, ha ute eh, sina kontakter och eh, uppmärksamma när, när andra organisationer nära oss eh, uppmärksammar den här typen av frågor eh, som Black Lives Matter gör. Så det är bra att veta om det, att det har skett. Eftersom det är en väldigt aktuell debatt just nu. Bra, tack så mycket. Och jag tänkte också annars en kommentar kring att arbeta är inkluderande. Och också ha flera perspektiv med sig när man arbetar antirasistiskt. Du nämnde klassperspektivet Carlos. Att, att verkligen Tänka på det och göra sig medveten om det när man utformar verksamhet och aktiviteter. När man tänker sig vilken målgrupp ska, ska komma till oss. Eller liksom nu, nu ska det komma massa medlemmar hit. Men vilka är de? Eh, liksom. Och vad, eh, eh, vad tänker vi in där? Eh, vad kostar det? Hur tar man sig dit? Hur kommer man in i lokalen? Också tänka kring tillgänglighet. Och kritiskt kring funktionsnormen på tillgänglighet också. Mm. Tack. En till aktivitet som jag tänker är, att många bjuder in talare. Eller, så här, eller no, många kanske bjuder in en person som ska leva ett seminarium. på där vi ska lära oss att discha eller att måla graffiti eller vad det nu kan vara. Eh, Gärna den här personen har ett antirasistisk profil. Mm. Det skadar inte. Och Uppmärksamma stödja organisering. Eh, och antirasistiskt medlemsnätverk, som är något som Kristina eh, kommer att berätta mer om. Ja men precis. Jag överlämnar till eh, dig. Då, ja, bra. Jag inte, hoppas jag. Eh, det här webbinariet görs ju inom RFSLs projekt Projekt Q, överlevnadsstrategier och verktyg för att hantera rasism i vardagen. Ehm, och, eh, exempel på eh, aktiviteter som vi gör inom det här projektet eh, som man kan använda sig av som avdelningsaktivist till exempel. Det är dessa. Inom projektet Eh, som har medel från MUCF och som projektet avslutas också eh, nu i augusti. Eventuellt kommer vi få förlängt bara några månader. Eh, men i det här projektet så har vi tagit fram en ny säsong av Q-studion. Det är också en fortsättning av förra projektåret då vi gjorde eh, också en säsong av Q-studion. Eh, som man kan använda sig av som grund för antirasistiska diskussioner men också för att utbilda sig själv helt enkelt eh, inom antirasism. Vi har inom projektet även stöttat uppstarten av ett separatistiskt antirasistiskt medlemsnätverk inom RFSL som är ett nationellt medlemsnätverk. Och vill du gå med i det nätverket så är du jättevälkommen. Då kontaktar du mig eh, och mejlar mig så kommer jag slussa dig vidare. Och förutom detta så sysslar vi med internutbildningar inom RFSL och nätverkande med olika antirasistiska aktörer och där får ni också jättegärna höra av er till oss om det är några särskilt ni vill att vi ska ta kontakt med eller, eller förmedla kontakten till. Så det om det inom projektet. Nästa slide är en påminnelse om den nuvarande säsongen av q som du hittar i, där poddar finns. I poddappar och på Spotify. De kommer också läggas upp på RFSL.se senare i augusti tillsammans med ett studiecirkelsmaterial också till säsong två. Och här på bilden så ser ni de eminenta programledarna. Maria Chevria Quesada och Samuel Girma. Tio avsnitt. Åtta avsnitt är på svenska och två är på engelska. Och på nästa slide så eh, har jag bilder av säsong ett som har en studiecirkel som ni kan hitta på eh, rfsl.se. Och då var det dags att sammanfatta och avsluta. Klockan är en minut i, i sju. Jag hoppas att vi kan dra över bara några få minuter. Idag har vi pratat om definitionen av rasism. Om bakgrunden till de olika bakgrunderna till rasistiska strukturer. Hur rasismen tar sig i uttryck i hbtqi-samhället och inom RFSL. För att sedan också prata om goda exempel och metoder och strategier kring hur vi kan arbeta antirasistiskt. Både i bemötande, hur vi jobbar inkluderande på olika sätt och hur vi allierar oss och solidariserar oss med, olika, med varandra helt enkelt. Jag kommer skicka ut en utvärdering av det här webbinariet. Vi följer upp detta webbinarie så fyll gärna i den utvärderingen för att bli bättre, jag och Carlos, till nästa gång. Vi kommer att göra fler workshops och webbinariet på det här ämnet. Utvärderingen är också en viktig återrapportering till MUCF som ger oss pengar. Så fyll jättegärna i utvärderingen. Och eh, som jag kommer mejla till er. Och jag vill avsluta eh, med en Menti-fråga. Nu ska vi se om det här lyckades. Sådär. Ni kan gå in då på menti.com. I ja, mobilen alltså i er mobil eller i er webbläsare. Då går ni in på menti.com och skriver in den här koden. 80 84 27 Och skriver ett ord om vad ni tar med er från idag. En känsla, en uppmaning. Ett ord kring vad ni tar med er från dagens webbinarie. Vad ni vill skicka med oss andra menti.com 80 84 27. Verktyg, pep Tack så mycket. Och jag har också fått en fråga i chatten. Var kan man lyssna på q -studion? Man kan lyssna på Q-studion där poddar finns. Ni kan söka i alla podcastappar. Podcaster, Acast, Spotify. Där kan ni hitta Q-studion. Jag kan också skicka ut en länk. Den finns att lyssna via webbläsaren också via en sida som heter Libsyn. Och från och med augusti så kommer den vara tillgänglig på rfsl.se. Hands on tips. Eh, verktyg och pepp. Tack så mycket. Eh, då går vi över till att, att avsluta helt enkelt. Konkret. Eh, tack. Eh, jag tror vi avslutar med mm. den här bilden helt enkelt. Så får den fyllas på. Eh, vi skickar ut våra kontaktuppgifter efter det här. Eh, och utvärderingen som sagt. Stort tack för ert deltagande idag. Hej då.